vår främsta uppgift är att se till så att allt funkar åt chauffören och kartläsaren. De ska egentligen bara kunna komma in på servicen, hoppa ur bilen, slappna av. Bilen ska vara tipptopp när de ska ut igen på nästa sträcka. Så det är väl den huvudsakliga uppgiften alla. Bilen ska vara tipptopp, allt ska funka. Bultcheck, för det första, gå igenom hela bilen. Man ska inte komma till en sträcka och bryta på grund av ett onödigt fel. Alltså, gå igenom hela bilen, varje hörn kan man säga, inuti, utanpå, ha föraren, kartläsaren och speciella önskemål inför, gå igenom det. Du ska kolla så det finns vatten i bilen. Någon kanske eventuellt ska fixa mat åt chauffören och allting. Alltså, allt, som sagt, det ska vara tipptopp allt. Jätteviktigt roll, man är helt beroende av människor runt om när man åker rally. Alltså du gör det inte själv, kanske på någon mindre tävling, men särskilt i SM är du beroende av flera människor, många människor runt om dig.